Mikael Halvarsson är en man som vi har sett är helt magiskt här i SVT. Den brittiska tv-publiken har sett honom på BBC. Han är helt enkelt en svensk artist som arbetat med världsberömda Cirque du Soleil. Hej, god morgon Mikael. Hej, god morgon. Välkommen. Tack så mycket. Du, jag står redan och värmer upp lite grann. Jag ser det. Ja, du vet, det gäller att hålla fingrarna i form så här på morgonen. Du, jag tänkte, får jag testa en grej på dig? Har jag något val? Nej, det har du absolut inte. Jag tänkte, jag har ju en 5-krona här, ja. Så jag tänkte om du håller fram dina båda händer så här. Så tänkte jag att om du lägger den här 5-kronan i den här handen kan du hålla väldigt stängt så här. Mm. Så tänkte jag att om du håller upp, nu känner du 5-kronan, eller hur? Ja, ja, ja. Ja, det är viktigt att du har full koll på den. Kan jag hålla hårt? Ja, du kan hålla riktigt hårt. Jag tänkte se om jag kan sno den utan att du märker det. Det tror jag inte. Nej, för mig är jag bara så här, 1, 2, 3, märkte du? Om att den är borta? Ja. Nej, den är inte borta. Nej, ibland är det annat som försvinner kan jag säga. Du, vet du vad klockan är? Nej, jag tror inte det. Den är här! Tack så mycket. Ja. Tack. Nej, men du kände inte det, eller hur? Hur började du, Mikael, med magi? Jag började... Det var så här att min morfar brukade faktiskt trolla med pengar, precis som den här 5-kronan. Ah. Fast han brukade slå 5-kronan genom bordet. Och jag trodde på riktigt att det var liksom som en liten lucka i bordet. Ja. Och jag stod och slog och slog och slog, och till slut så fick han faktiskt visa mig hur det gick till. Ah. Och så började det? Ja, jag höll på att förstöra bordet. Sen bestämde du i något skede att blanda in lite komik också. Ja, alltså, jag har alltid tyckt att det har varit roligt att stå på scen. Jag har alltid tyckt att det har varit roligt med teater. Så att trolleriet för mig blev lite grann som en ursäkt för att få stå på scen. Så att redan tidigt så började jag se om jag kunde göra numren roligare och blanda in skoj och ja, humor. Är det viktigt? Liksom, räcker det inte med bara magin? Utan måste man ha liksom ett element till? Alltså, det beror ju precis på hur man känner. Jag gillar ju att det blir någonting extra. Att det blir någonting över som man inte förväntar sig. Mm. Eller. Jag tycker det är kul när man interagerar. När man blir överraskad. Till exempel som jag förhoppningsvis gjorde nu här. Mm. Mm. Jag nämnde här i inledningen att du jobbar med Cirque du Soleil. Ja. Hur fann ni varandra? Alltså, det egentligen var det de som fann mig. Och det var ganska häftigt faktiskt. Därför att jag höll på att göra föreställningar här i Sverige. Och passade på att lägga upp ett videoklipp från en föreställning jag gjorde på YouTube. Ah, ja. Och då var det de som hittade det klippet. Och då var det David Schiner som har regisserat den här föreställningen som jag nu ska spela. Mm. Som hittade det här klippet och insåg att den här personen vill jag ha som en av huvudrollerna. Vi ser lite bilder här från Kosa heter den. Ja, vi heter den. Vad är det för? Det verkar vara lite allt möjligt. Det är en stor cirkusföreställning kan man säga, men extraordinärt stor med mycket ljus, musik, livemusik, orkester. Man kan säga egentligen att man har samlat de bästa cirkusakterna från hela världen i en och samma show. Och alltså nu, det som vi ser här nu, det ser ut som att allt är ganska stort. Alltså det är stora gester och man tar upp mycket plats. Ja. Du jobbar i det lilla formatet. Ja, här gör jag det. Men det är faktiskt det som är det svåra när man ska jobba med någonting så lite som jag gör fast på en sån här stor scen. Vi har ju här nästan 3000 personer i publiken, då gäller det att jobba väldigt rent. Man måste nästan jobba lite grann som en seriefigur för att det ska nå ut. Ja, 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 ja. Men det var mycket det jag fick lära mig av David Schiner som regisserade, att hur man lyckas med det. På vad gör du för en karaktär? Jag spelar en clownfigur egentligen, som under ytan är en kriminell tjuv. En ficktjuv? Ja, en ficktjuv. Så att det som händer under föreställningen, det är att jag i andra akten visar mitt rätta jag och bland annat tar upp en person i publiken som får vara med lite av det som du fick märka nu, men han blir av med slipsen, plånboken, klockan, allt till slut igen. Ja. Helt men alltså där måste du alltså berätta nu, alltså vet du exakt vem du ska plocka upp? Har du liksom rekat? Jag har lite tricks för mig. Alltså, det är ju så här att föreställningen är ju lång, så att jag hinner faktiskt innan föreställningen spana lite grann och se vad det finns för folk i publiken. Men personerna vet ju inte om det här. Nej, men vad går du på då när du ska utse ditt offer så att säga? Ja, alltså, jag har lite trick. Alltså, bland annat går jag alltid på... Jag vet inte om jag ska berätta, men jag går alltid ut och försöker hitta någon som har slips. Därför det är roligt att sno en slips. Ja. Det blir väldigt visuellt, väldigt komiskt. Och sen så tittar man lite grann också på personligheten, om det är någon som ser ut och tycker att det här har en positiv, öppen inställning. Det är väldigt mycket det man måste. Som sitter och skrattar redan innan föreställningen börjar. Ja, man vill inte ha någon som man märker kommer tycka att det är roligt att bjuda på sig själv. För det handlar ju om att hitta den magi som uppstår i mötet med en person på scenen. Var har du och Cirque du Soleil varit med just den här föreställningen? Vi har varit runt om i nästan alla stora städer i Nordamerika. Kanada, USA. Senast i år nu så har vi varit i Phoenix, Dallas, Houston och senast nu i Tampa, Florida. Mm. Innan vi nu flyttat till Europa. Ja, ni ska till London och ha Europa-premiär här efter nyår, eller hur? Ja.
Men alltså, det måste ju vara skillnad på europeisk publik och amerikansk publik, eller? Ja, alltså, det ska bli spännande att se. Alltså, jag har ju erfarenhet av den svenska publiken, som jag tror är ganska lik den engelska publiken. Det är vad jag tror än så länge. Mm. Den amerikanska publiken, det är svårt att generalisera, det är olika från städer till städer, men den är väldigt öppen. Det är starka reaktioner. Gillar de det så eller så ställer de sig upp och skriker. Gillar de det inte så märker man det också. Jaha, okay. Men jag tror att den europeiska publiken är lite mer, den dömer nog lite mer innan. Man måste visa att man visa vad man går för. Ja. Ja, ja. Hur jobbar du fram dina tricks? Helt kort. Alltså, har du något speciellt sätt att... Alltså, ofta är det så att jag börjar med en idé. Jag tänker så här, det här vore häftigt om jag kunde göra. Och sen så inser jag ganska snabbt att det vore omöjligt att göra. Och sen så får man då bryta ner då med hjälp av de grundtekniker som trolleriet har. Mm. Och ofta, det kan ta upp till år egentligen innan man har hittat en färdigt nummer. Mm. För att ibland måste det också mogna i huvudet hur man ska få till det. Lycka till med nypremiären i London. Tack. Och tack för att du kom till oss. Ja, vad roligt. Tack så mycket.